Riksdagen har beslutat att SCB ska genomföra en folk- och bostadsräkning år 1990. Frågorna är enkla, register kompletterar. Du har rätt att veta, så här går det till. En bild av Sverige, så här går det till. Vad händer sedan, vill du veta mer? Hur många rum är fönster? Du lever ju som ett mönster. Gör du inte det, så får du inte vara med i SCB, FOB, APP, SPP, RFB, TSB, HGB, NCC. Fråga nummer 9. Hur många rum med fönster finns i bostad? Räkna inte med köket eller rum mindre än 6 kvadratmeter. Frågorna är enkla. Vi har register som kompletterar till varje rum för medborgarnas säkerhet. Så här går det till. Inte integritet, men integritet är det bästa vi vet. Inte integritet, men integritet är det bästa vi vet. Information till invandrare. Frågorna är mycket enkla. Lika med en person som bor med en person av motsatt kön under äktenskapsliknande förhållanden utan att vara gift med denna person. Frågorna är enkla. Fönster, lever ju som ett mönster. Gör du inte det, så får du inte vara med i SCB, FOB, ADP, SPP, RFV, TSV, KGB, NCC. Hushåll. Lika med person eller grupp av personer som bor i samma läge. Dessa behöver inte vara släkt med varandra. I bortdena sida. Skicka blanketter. Vad händer sedan? Vad händer sedan? Hur många rum är fönster? Du lever ju som ett mönster. Gör du inte det, så får du inte vara med i SCB, FOB. Och pejla ut i alla stater. PSV, KGB och SCB. Registerna är enkla. Svaren kompletterar. Du har rätt att leta. Så här går det till.